Vart väglaget som ska tala om för er. Torsdags var det. Hej Lennart, god jul. God jul. Vet du vad? Ska vi ändå gå in? Hemma bor de. Va? Det var inte dåligt. Men det är ju inte slut än. Det är ju för dörren. Ja. Jul igen. Ja, god jul. Men det ska jag inte nå det, för det har brukt inte. Nu är det för evigen. Tack. Ja, gör det. Ja, det är det. Det vill du väl inte ha? Smile. God dag, god dag. Oj då. Jag är klar. Lars, du kan väl filma den här skeppsbordstomten? Kom. Jag hade filmat själv. Lars, hörde du Lars. Den här, Magnus, han ska vara tomt ikväll i skeppsbord. Ja. En extra filmning på honom. Man måste ju gå och äta något så skägget växer och det. God jul. God jul. Hej du. God jul. Hej. Jag måste ha ett glas. Ja. Ja. Jag är så van att se dig med glas. Ja. Hörrni, förlåt, men den här han inte ute, sa du. Det finns fler sådana där. Gör det? Ja. Den har inte jag sett här. Jag var trevlig hemma. Ja. Om du får julklapp nu. Ja, när vi är generösare. Ja. Han var så som har du en peng. Hörs du? Ja. Hur är posten öppen? Förr eller senare. Hej på dig! Kom här, det kommer, nej, inte. Det kommer Ingrid här på inloppet. Ja. Det är så väldigt, väldigt enormt. Ingrid, min syster lutar lutfisk. Vad sa du? Min syster lutar lutfisk. Jaha, har han hittat någon torkad lutfisk här? Ska du luta själv? Den ska ju blöt i andra dagen. Jag vet, men jag bara påstår att det är inga människor som gör det. Jo då. Varenda hus gör man det. Nej, inte riktigt. 99,9% kanske. Det är lite vad jag vill. Det är När ska de börja med det? Det börjar 15 december, men... Vem är på film, ser du? Ja, vi är med. Ja. Är det med då? Jo då, vi hänger med. Det gör det. Vi ska till kyrkogården och så ska vi till...